ska på med kättingar och grejer. Men dra åt helvete. Nu ska jag lova dig häromdagen att jag skulle visa dig juling som jag hade köpt. Och här är han i alla fall. Så här då, what up fuckers, vad fan som hände? Säg ingenting på det här. Ah, ja, skitsamma, det är säkert bra. Jag tänkte att vi ska åka till garaget och kika på en grej jag har köpt, tror jag. Det ska jag. Jag har köpt en grej som står utanför. Där. Det är inte så märkvärdigt. Målet brukas bara. Men inte. Det är för då. Och det är design. Ja, vi är inte i garage nu i alla fall, som jag sa att vi skulle till. Det kan jag säga. Oops. Ajajajajajaj. Ja. Jävligt bara dåna vägen. Jajamän. Jag har tänkt på att säga att vi är inte i garage, eller? Det som jag sa att vi skulle till. Utan det har varit så att jag åkte inte till garage. Helt enkelt. Utan nu är jag på väg till Sångshyttan. Jag ska till Felix. Hämta kapsarna som ni ska köpa den 1 mars. Så att tänkte jag ska stanna till i Mora och ska vi se hur fan det går med bilen som vi ska åka till Elmia. Troligtvis så kommer vi inte ta oss iväg, men tänkte jag ska ge ett försök att kika hur det ser ut i alla fall. Så vi får väl se då vad som händer i denna vlogga. Här är ett garage. Här är världens jävla. Jag ska kolla hur det går med bilen vi ska åka med till Elmia. Så exakt ut som det gjorde för några år sedan. Nej. Fy fan. Har ni änglat med fingrarna och röven igen? Ja, här har du jobb i alla fall. Vem säger alla då? Det här är Oskar. De här? Ja, den här jäveln. Den här har vi för fan haft i 10 år. Då. Sitter nästan emot och igen. Ja. Den har haft länge här. Är det här Hansa eller? Den här då? Ska vi åka ner eller? Kommer det hinna klart då? Vad? Ja fan! Han är arbetslös nu! Ja vad fan, i mars! Snart. Två månader. Ja, exakt det här sa du förut då! Hitta ett lackbås åt han istället. Ja, det är väl bara rulla ut han är utanför då. Blaze upp några pinnar och tält. Ja, fan. Åh oh, fy fan. Så är det. Uppdatering, vart fan är. Precis åkte jag om Sveriges rövår och det är ju Vansbror. Usch, fy fan hur det ser ut där. Det är ju fan att lägga bakom det var en timme bil, vad fan, timme tror jag. Snörök jävlar i min själ. Det här kan jag tala om för. Så ni såg där i garaget som jag var. Jag filmade inte så mycket för oss jävla länge sedan. Jag träffade polarna så stod och sörrade mest. Men i alla fall. Där är bilen då som vi ska åka till. Limousin där som vi ska åka till Elmia är tanken. Det var några år sedan, jag kommer inte ihåg hur många år sedan det var, men då såg det ut ungefär samma som nu, scenariot som var då. Att det var ungefär 2 månader kvar, han sa exakt samma ord som han sa nu, det är för fan 2 månader kvar. Och när det väl var dags att åka så, fan jag är en jävla idiot, jag ligger mitt i vägen. När det var dags att åka så kom jag ner till Orsa där han stod. Kliv in i garaget där. Det var långt ifrån klar bilen kan jag säga det. Så att vi höll på där hela natten. Vi skulle åka på torsdag kväll var tanken. Men det höll på hela natten framåt 8-9 på fredag morgon. Då började vi närma oss för att åka. Så då, jag tror vi tog oss iväg vid lunchtid där från Orsa på rull. Och min känsla är att det blir samma sak i år. Fan inte att det blir någon annan bil istället. Så men nu vet jag fan att det är långt och kort det är jävla Hällefors. Det står enligt GPS att vi ska vara framme 17:51. Det tror jag det betyder. Och klockan är 24 nu så. En och en halv timme ungefär. Kanske stämmer.
Får se, jag vet inte ens om de har någon restaurang i den där jävla byjäveln. Man kan ju hoppas, för jag börjar bli jävligt hungrig. Så... där, jag såg en jävel som hade en jävligt jobbig dag på jobb. Lagt omkull lilla taradaren i diket. Inte så kul då att ringa chefen kanske. Men jag är väl om, eller starta kameran kanske inte när jag börjar närma mig Felix. Så syns vi. Hejdå! Ja, nu är det där jävla pådrag här nu igen. Vet du fan vad som hände? Någon jävel som inte har... Oj! Någon jävel som har kört av, tänker jag. Jag får inte se heller, jag höll fan skit på mig och pissar på mig. Jag kliver nu den här jävla chaufförerna. Fan, jag har sopan bakom då, kör om. Smulle eller? Har han kört fast eller vad han har gjort? Ja, det är såna här. Ja, ska på med kättingar och grejer, men dra åt helvete! Åh! Ja, titta, det är hur många som helst! Nej, men fy fan. Och den här han är ute med gambem, han då skottar. Ja, kolla. Här har man kanan nere över. Den här han har fått på kättingarna. Nej, men fy fan. Oh. Inte många, hur många är det? Hur fan många är det? Ja, den här har han inte fått på några kättingar. Här, Deutschland. Den här har fått på kättingar han, kolla. Det är för fan 7-8 stycken. Det är 7-8 stycken. Ja, hur fan säger man. Kolla här står de. Försöker få på kedjorna. Ta sig inte upp. Jag bara spinner åt dem. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Ja, fick ni en liten status. Ja, liten uppdatering då. Vet du fan vart det är. Tror fan jag åkt fel. Jag var inte för mig åkt där. Sist jag åkt där. Eller? Tänkte jag skulle följa GPS den här gången. Det verkar inte ha gått så bra eller? Det står att det ska vara... Det ska svänga snart. Jag är i Hällefors kommun i alla fall, tydligen. Jag vet inte fan vad det här är för jävla kolostig. Det är för fan... Jävlar vad dålig vägen var här. Ja. Frågan är om det är rätt. Fan, jag åkte stor väg in i Hällefors sist det var. Jävlar, börjar vi närma oss. Nu är vi i storstan, det kan jag säga. Fan, inte ens plogat på vägarna. Ska vi se. Fan, vad de har åkt upp då. Här framme. Ja, här är det. Uppe på höjden där uppe. Då. Skottar på gården i alla fall. Det fan är det som har kommit till Kiruna det här för fan? Oskottade vägar och... Lamporna slocknar precis. Vadå då? Jag vet inte, det spökar. Vad fan har du gjort? Lukta färg. Spraya. Vadå? Det här är skit. Jaha, lite hit. Ja. Jävlar. Ja, nu är jag framme så nu stänger jag av den jäveln. Hejdå. Åh, tjena. Tänkte göra en statsuppdatering när jag ändå sitter fast i den här fucking kön. Nu har jag suttit i en halvtimme. Står blickstill.
Fullt med bilar bort över där. Fullt med bilar bakom. Jag tror att svagt minne har varit där liksom. Att vara här, de jävla sopande lastbilschaufförerna stod. Nästan 100 på det. De jävla soporna som inte fick på snökedja. Jag tror det är här. Ah, ja. Så här står man. Klockan är nu 21:44. Det gick bra att hämta kepsarna i alla fall. Så de ligger bak. Så då ska ni surfa in på bangården.se 1 mars och handla lite. Leka tröjor och sånt. Jag fattar inte vad fan. Vad fan ska man köpa andra tröjor för på, fan vet jag, lager under 57 eller vad fan köper kläder. Ni kan köpa mig. Så har vi en ny design på gång och till tröjan där, så kommer det bli jävligt bra. Sen har ni väl fan inte glömt bort podden eller? Bangårdens djupa funderingar på. Sök på det på Spotify. Ska ni föra mig och Stoffe. Nu är det massa bilar som håller på ska vända och grejer där. Glöm inte att följa mig på Instagram och Snapchat heller. Jävligt viktigt. Och lägger upp en jävla massa tok där när man är på fyllande grejer, vet du. Ah, ja, vi får väl se länge till jag står. Här får ni väl en statusuppdatering om ett tag igen. Wish me luck. Nu jävlar, jag är på rull igen. Vad var som jag trodde? Det var de där jävla nötterna. Vad säger man där? Lastbilschaufförer. Nu är jävlar på rull. Det värsta är att jag håller på skiter på mig. Ingen som vet, tror jag förstår hur jävla bajs nu det är. Men nu jävlar är full gas hem som gäller. Så att ni vet, jag tror att det var stående en timme och lite drygt. Lite mer tror jag. Och nu åker vi. Hej! Ja, så är det hemma från Hällefors då, fast det är ju dagen efter som jag kom hem 2:30 som folk inte kan köra bil som folk. Så att, nu ska jag lova dig häromdagen att jag skulle visa dig hjulingen som jag hade köpt. Och här är han i alla fall. Det är en, jag vet inte knappt vad han heter själv. Sportsman XP1000. Så mycket hemma här liksom. Men det står ju där på. Jävligt nöjd faktiskt. Fan man går. Så in i helvete. Fan vad gött han går ju. Mm. Den är så jävla fet framifrån tycker jag. Den är så här bred. Det finns ju variatorkit och grejer man kan dunka på som går ännu värre. Ja. Bred så in i helvete fram. 144 tror jag, eller vad fan är det? Jag vet inte. Det är en stor spet. Ja. Och sen de här kepsarna. Glöm för fan inte att köpa dem 1 mars eller. Om det vill vara en i mängden. De som inte har sådana här kepsar, de är liksom körd. En i mängden vill man inte vara. Jo, det är det man vill vara. Är det det man vill vara? Ja, jag vill vara det. Jag vill inte vara utbörling eller. Men man kan ju vara unik. Nej. Nej. Ja, det är... inte när det gäller sånt här. Men det... mängden, då syns man ju inte. Nej, jag tänker om alla kommer med sån här då. Då syns de ju inte. Nej, men då vet jag att jag har sålt många. Ja. Det är väl om man är unik och sånt här, då vet man att det går jävligt ont för mig. Ja. Eller? Och så tänker jag i alla fall, vilken idiot som köpt en sån där. Ja, precis. Så är det sån här. Jag tar väl tillbaka det, ursäkt då. Det är det jag menar. Nej, 1 mars. Lite tröjor och grejer då. Helt svart t-shirt. Vilken då? Nej, nya tröjan då. Ja, en hel vit då. Helt vit? Ingenting på. Nej, perfekt, man skruvar det. Nej, den där är fin fan, den nya i alla fall. Sen har jag ju... såg jag att det låg för fan på... topp 16 plats på Spotify på... komedipodcast. Komedi? Ja. Åh fan. Och topp allting låg på 36. Det är bra. Det är jävligt bra. Så här, glöm inte att lyssna på podden, jävligt roligt. Vi ska snart ta med oss massa idioter. Nu i alla fall så ska vi... eftersom Jonta är på Polarismekan. Så den fick jag på köpet, för han jobbade där jag köpte den. Så då sa de det. Pracka på en massa grejer, plog och handtagsvärme och allting. Och så sa jag, vet inte vad jag gör det här, men vad fan, du är Jonta. Han följer med på köpet. Sålde meken efter, efter tid liksom. Så Jonta ska ju fixa det där annars. Så här gången så är det jag som filmar. Ja, sån här grejer, det, för mig det är liksom bara åka det. Kan ingen eller sånt där. Det är väl två takter här va? Det är trippel två takter nu. Ja fan, samma motor som i... Wayrunner. Exakt. Ja. Tänkte säga en gammal Venture. Ja. Nej, så vi ska packa upp alla paket och greja på. Och sen, jag vet inte vad vi ska börja med. Det blir hugget som stucket, vi ska ju på båda två. Ja, vi får se vart vi dyker in då. Så här, då har vi fått börja unboxa allt här. Jag vet inte vad allting är helt enkelt. Här sitter plogen på. Här sitter det här.
5. Det är två här. Och allt på jul. Så var det inte. Där är blåd i alla fall. Ja. Jävlar. Skräp sin i helvete blir det. Fint då. Dekaler och grejer. Fan. Klart en pong, ja. Man behöver aldrig ploga egentligen. Det är bara rått liksom att ha på. Det var för syns skull. De har åkt genom byn. Ja. Sen häktar av när vi kommer hem. Nu ska jag arbeta med exakt. Så att man inte är i vägen. Men alltså nu då, nu ska man montera ihop allting på backen först. Jag ska slänga upp på den. Ja. Det måste och måste jag gör så. Nu börjar det se ljuset i tunneln känner jag. Det var ju lagom, man. Nu börjar ju plogen komma ihop. Finns det bara en jävla som köper en sån här plogrej i slutet på vintern? Det fanns det varje år. Men gud, det är så spännande med det. Spännande så att... Så att det drar lite i alla fall. Det ska ju vara så att det tar tvärstopp ifall det finns någon. Vilken del är man släpper ner då liksom? Hela skiten? Ja, det rycker den här liksom. Då krokar en lös där då liksom, då faller han ner. Låser den uppåt eller? Ja. Just det. Så de här häktar ju här då. Just det. Sen ska du på ett handtag här då, så att man kan dra andra grejer. Ja, det där låg här. Klar utan tåg. Nej, inte det där. Den där förstår du vinkeln med. Ja, vad fan är handtaget då? Den ska ligga i den där lådan. Vad jävlar det. Den här kan ju vara viktigt att komma ihåg också. Det här är en brytpinne. Så att, kör du på sniskan eller om du kör så här så bara släpper den. Det är som två spår in här. Ett där och ett där nere. Då går den av liksom och då kan du vända på den. Så här, nu jävlar har vi satt på den jävla plogen. Fan vad bra det var då. Bara. Vinschen var upp bara. Bra. Fan vi tar ett stopp här. Där. Fan vad högt man kan ha dem då. Ja. Fan så jävla högt går de fan inte på Can-Am med något. Nej. Eriksson eller? Och så jag får den där lite högt. Fan vad rått. Wow. Wow. Ja, så vart det i alla fall. Nu ska vi montera handtagsvärme. Man slipper frysa när man är ute i Alaska. Nu ska vi montera antagligen, måste man demontera hela skiten där. Mm. Verkar som. Styr och tank och allt måste bort. Ja. Motorn. Ja, man drar ju elen direkt, man löder in sig på statorn. <Stator. laughs> Det här kan du ta bort. Ser du där inne sitter den som en distans? Ja. Den ska sitta där liksom för att du ska kunna dra åt den utan att du nyper av hela skiten. Här har vi en kabel. Vad orange kabel gör det så långt jag lösk ut? Den här? Orange? Ja, exakt. Mm. Before you begin. Ja, det har vi hoppat över redan. Där. Det här är den på hjulringen. Vrida på något här, man. Man riktar en maskinförare. Det ser ut som en traktor på jobbet. Ja. Finns ju med hydraulstyrning, vet du. Ja, så. Det kostar 8 000 där. Ja, men det är värt det. Åh, jävlar. Kolla om du går använder som schaktblad. Nu har du plogat ut all snö i vägen. Lugn.
fan skitcoolt. Fan. Trodde inte jag skulle bryta mig igenom vallen. Jo, efter tag. Ja. Jag tog mycket snö, ganska mycket där. Ja, fan. Bara mata igenom. Nej, men det får vara allt för den här filmen. Ja. Tackar så mycket. För fan, glöm inte nu. 1 mars. Ja. Bangården.se. Sen Bangårdens djupa funderingar på Spotify. Om ni vill höra roliga historier. Tack för mig. Hörs hej. Bye.